Hej och välkomna ska det vara till ett helt nytt avsnitt av 8 Portals. Som ni såg i förra veckan, nu tänker jag nog en, kan vi hoppa in här igen? Som ni såg i förra veckan så klarade jag av den portalen där. Sen var det en portal till. Var det blå? Nej, det var den vi skulle in i. Var det gul? Ja, det här var sandgrejen, ja. De är avklarade och då fick vi upp den här lilla blå portalen som vi inte har klarat av. Vi har såklart av två portaler av 8 möjliga. Oh, hopp! Så nu tänkte jag att vi skulle klara av den här. Vi har hittat 8 emeralder i varje rum. För det... Vad gör ni? 8 emeralder i varje rum finns det tydligen. Finns det någonting här uppe? Åh, vad långsamt det går! Åh, jag slår er! Bam! Bam! Okej då, förlåt. Oj, där finns en emerald. Ja, tackar. Tanken är... Oj, sorry du. Gå in med dig. In i vattnet. Så, tanken är att man ska hitta alla emeralder. Och hej! Kol till diamant. Jag vet inte, jag har ingen kol. Tanken är att man ska hitta alla emeralder och att man ska... Åh nej, jag kommer inte upp där. Att man ska klara av banan helt enkelt. Och det är... Aha! Det är ett sorts pussel... Pusselmap ska man säga. Ska vi ta och trada till oss en diamant då? Jag vet faktiskt inte varför. Oh! Take this diamond to breathe! What? Fick jag precis... Ah! Aha, det är water breathing på den där diamanten. Kan vara väldigt bra att veta. Ska vi se vad vi kan hitta mer här nere då. Lampa. GG. Vad är det här bakom då? Ingenting. Ah, det är ett litet pineapplehus. Oh. Emerald. Den måste vi ta. Sen måste vi in i den här lilla gula bojen här och kolla också. Det är som i Svampbob fyrkant. Han bor i en liten pineapple. Och hopp. Hände inte ett skit. Okej, då går vi vidare. Oh, my life. What have I been doing to my life? Här inne då? Är det någon som bor här? Ingenting där. Oh, vad är det här? En pil. Vänta nu. Kan... Oj, jäklar, nu tog jag den, eller? Nej, vad hände? Men... Varför får jag dem inte? Jag plockade dem ju här, precis. Ah! Crap. Oj, sorry. Nu slog jag sönder den där tavlan. Det var inte riktigt meningen. Ja, det var inget intressant i det här huset. Då går vi vidare. Och där är ett litet rött hål. Där måste vi ner och kika på. Even stronger Hercules. Är du stark, verkligen? En bedrock till en emerald. Du ska få en bedrock så fort jag hittar den. Jag lovar dig. Men först måste vi hitta den. Har vi varit i det där röda huset där? Nej, det tror jag inte. Finns det någonting här i? Ingenting här i. Och ingenting här i. Jag kommer inte ihåg. Får man göra sönder block? Får man göra sönder block? Jag gissar på att man får göra sönder block. Jag kan tänka mig att man ska fylla världens sämsta idé ever, men snälla då. Eftersom det är en massa hål i olika färger. Men vad händer? Kan jag få slå sönder den förbannade? Oj. Man fick tydligen inte slå. Den försvann. Jag tänkte att man skulle sätta olika block i de här olika färgerna. Men så var det tydligen inte. Hopp! Tråkigt! Ska vi se hur vi ska ta oss vidare då? Jäklar. Jag kan ju göra sönder saker. Tackar. Sen vet jag inte riktigt om jag ska göra sönder saker. Det återstår ju att se. Hittade vi något bedrockblock här någonstans? Ingenting där. Åh!
Där uppe en emerald till. Oj, jag ramlade ner i vattnet. Här har vi inte varit. Aha! What is this? What's in... Vänta nu, var det inte ett rött hus här någonstans också? Va? Var det inte ett rött hus här någonstans? Oj, okej. Okay. Är det någonting här i? Nej. Ingenting. Nothing. Jag undrar om vi ska... Vänta nu, kanske ligger någonting här nere. Ingenting här. Ingenting där. Och ingenting där. Vänta nu. Någonting måste jag väl få slå sönder. Jag slog ju precis sönder glaset. Men frågan är om jag får någonting tillbaks. Det får jag nog inte, va? Nej. Jag vet inte ens vilken game mode jag är i. Uppenbarligen så är det inte så här jag ska göra. Oj. Jag slår sönder allt som finns. Jag slår sönder. Oh. Hörru Hercules. Jag vet inte vad jag ska ta mig till här. Jag slår sönder din lampa här inne. Boop. Oj. Så där skulle fick jag kanske inte göra. Jag tror vi har förstört kartan. Kan vi få några ledtrådar här under? Där borta var ett rött litet hål. Nice, då är det säkert. Ja, men kom upp ur den här nu då. Så. Då ska vi säkert inte göra någonting där. Där är ju en till emerald. I fonken. Hur har jag kunnat missa den där? Vänta nu. Vad hände med... Vänta lite nu. Varför är det helt vattenfyllt här inne nu? Vad gjorde jag som gjorde att det blev vattenfyllt här inne? Det roliga här nu, va, är att jag har absolut ingen aning om vad jag gjorde som gjorde att det blev fullt med vatten överallt här. Nu ska vi se hur många har vi. Så vi saknar 2 stycken. Här är det tål också. Och sen upp i där kanske. Var det för att du gjorde sönder hålet i backen där? Eller var det för att du gjorde sönder... Nej, nu tror jag kanske vet vad det var. Det var en... Oh, hej, hej, hej! Det var en liten... Det var ingenting mer här, nej. Vi gjorde ju... Vi hade gått ner i alla de små hålen. Vi gick ner i det röda hålet där. Vi gick ner i det gula hålet där. Vi gick ner i det blå hålet. Och sen gick vi ner i ishålet som var där inne. Nu är det inte alls säkert att det var så här vi fick till det. Men det är det enda jag kan tänka mig. Då har vi varit inne i den här rackaren, eller? Hoppla, hoppla. Det är det enda jag kan tänka mig. Hej, hej! Är det en emerald till mig? Oh! Bedrock! Tackar, tackar. Så där. Och nu ska vi ner och lämna den här bedrocken till den här snubben här inne. Antingen var det så att jag gick ner i alla de här hålen som jag visade er. Eller så var det för att jag förstörde... För att jag förstörde tavlorna. Och en höst. Aj, jag vet, det känns ju inte legit. Det kan inte vara därför. Nej, det måste vara för att jag förstörde... Eller för att jag gick ner i... Vart ska jag? Jag ska in här. Det måste vara för att jag gick ner i alla de här små hålen. Och så sitter det säkert triggers på utsidan någonstans. För det här, det kan ju inte vara för att jag gjorde sönder det här, eller hur? Nej, det tror jag inte. Så, då har vi snart alla emeralder. Typ nu. Bam! Ah, yeah! Fast... Hur kommer vi härifrån nu då? Finns det någon sorts out? Finns det någon sorts help me out-skylt av något slag? Dit, där har vi varit. Där uppe har vi varit. Där har vi varit, ja. Där har vi varit. Hur kommer vi härifrån?
Hercules, hur kommer vi härifrån? Sist gång när vi klarade en bana så var det väl så att man... Så var det väl så att när man hade fått alla diamanterna så blev man utsläppt. Var det inte så? Herre! Ska jag ge dig alla? Are you two players or more? One of you has to collect all the emeralds. They all must be in the inventory of one single person. Ja, men de är i mitt inventory. Ah, just det. Oj, jäklar. Det var det här problemet vi hade på förra banan också. Att man måste plocka upp dem. Kan vi bara få hoppa ut här. Boop. Det var det här problemet vi hade på förra banan också. Att man måste plocka upp dem. Alla på samma gång. Då har vi klarat en blå. Tackar, tackar. Och nu då? Den har vi gjort. Den är låst. Den är låst. Den är låst. Nej, men vilken ska vi göra nu då? Hallå? Släpp in mig i en portal. Vad stod det förresten? The blue portal is now open. Ja, men the blue portal har vi precis gjort för fonken. Hörru, du måste hjälpa mig. Nej, sluta hålla på. Du måste hjälpa mig, sa jag. Hur ska jag hoppa in i den här blå portalen igen nu, eller? Och hopp. Ja, men vännen, vi har ju redan varit här. Det här har vi ju gjort. Vi har ju gjort detta. Kan jag ta de här? Nu, sa the orange portal is now open. Ja, det är inte helt felfritt. Det är lite buggar här och var. Men jag har ju alla mina emeralds i mitt inventory. Så jag förstår inte varför det blir så här. Så, nu så är Mummy Hideout. Det här är den tredje portalen som vi ska... Åh, shit. Åh, kolla. En liten kista. Tackar, tackar. En. Jag måste hålla koll på dem så här. Så... Så där. Oj, vad händer i chatten? The orange portal is now open. Ja, men jag är inte klar här inne. Nu får ni lugna ner er lite, tycker jag. Ska jag behöva gå in här verkligen? Vänster. Kommer vi ihåg det? Vänster. Oh shit. Jag som inte är så superbra på labyrinter heller. Jag är ungefär lika dålig på labyrinter som parkours. Oh! Det var någonting där inne. Vi ska snart gå in där igen. Jaha, det var egentligen bara en väg in. Nice. Good to know. Åh nej, och så är det parkour bara för att jag säger det. Så jäkla korkat. Åh nej, är det lava här nere? Nej, det är någonting annat här nere. Åh! Jaha, det är... Ah, jag kan... Oh! Kan man gå ner här? Hej, hej, hej! Man ska nog hoppa... Hopp. Nej, nej, nej. Det var nästan... Oh. Hopp. Nej, men vad... Jag vill hoppa ner här. Oh, hopp. Ah! Jaha. Jag trodde jag skulle in där. Oh. Jag trodde jag skulle in där. Det skulle jag kanske inte. Okej, okej. Vi ska nog över här då. Hopp, hopp, hopp. Så ja. Än så länge går det bra. Åh, hej! Hopp! Åh, hej! Åh, hopp! Jaha, det var lava där nere. Då ska vi nog inte in där, du. Här. Här är den liten... Vi måste kolla vad som finns här först. Hallå? Du är skalle? Okej. Okay. Very good. Då hoppar vi ner här. Ingenting här. Ingenting här. Jag har fått en emerald än så länge. Det är ju... Vänta nu. Var det inte en emerald här uppe också? Ja, den låg där bakom. Kan du... Nej, okej. Okay. Ska vi verkligen in i all den här tråden här? Ah, där har vi en emerald! Give it to me. Now I want your emeralds. Nu då. In på... Åh, herregud, det här kommer ta sån tid. Åh!
What is this? Åh nej, det här var bara ett lurendrejeri. Det var nog fake rum bara för att de skulle lura in mig där. Åh, vad långsamt det går. Åh nej! Så där. Very good. Två emeralder. Åh, vad är det för någonting här uppe? Pinnar! Njam, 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 njam. Oj, 7 stycken sticks. Jag vet inte vad jag ska ha med dem till. Jaha! Det vet jag visst det. Jag ska crafta... Ha! This I know! Boop, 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 boop. Fick jag bara 3 stegar. Det räcker ju inte. Det är ju inte tillräckligt. Jag undrar om jag kan plocka bort dem sen. Det borde jag kunna göra. Nej! Här är det mer! Okej! Okay. Sådär. Tackar, tackar! Så ja! Det går bra nu. Kompis, det går bra nu. Tackar, tackar. Då har vi 4 stycken emeralder. Fortsätter vi. Vad var det där? Åh nej, jag är uppe bland molnen. Ja men skojar de eller? Ska jag behöva parkora här igen? Nej, jag kan springa hela vägen upp kanske. Det kan jag nog göra, men ska jag det? Det är ju frågan. Jag vet inte vart jag ska. Jag tror det är YOLO som gäller alltså. Vi bara kör. Ah, en emerald! Tackar, tackar! Vi måste kolla ner lite här var så att vi inte missar någon emerald. Det är ju en emerald som... Okej. Okay. Det är ju en emerald... Nu vet jag inte. Jag hoppar över här. Hopp. Det är ju faktiskt en emerald som vi såg där nere någonstans. Nej, men... Vad gör jag? Hur kommer jag... Ah. Nej. Nej, nej. Vad är det som händer? Åh! Sånt här. Aha! I got it. Det är säkert hit vi ska. Bra där. Vipit. Bra där. Fast, ska vi in där? Hur kommer vi... Vi kan inte komma över här på något sätt, va? Nej, då får vi klättra upp här. 3 emeralder saknas. Här då. Nej. Ja! Boom, boom, boom. Säg inte att vi ska crafta någonting nu som jag inte har någon aning om vad vi ska göra. Crafta. Ah, men shit. Ska jag hela vägen ner? Ah, jag hoppar ner då. YOLO! Inte tryckt på skift. Ah, sådär ja. Här kan man inte... Här är det moln igen. Nice. Ja, just nu så... Det är bara till att go with the... Här var den rackaren. Okej, så det är 2... Nej, det är... Crap. Det är en emerald till som saknas. Är det så? Är det verkligen så? Det är en emerald till som saknas. Nej, det är det inte! Hur kan jag ta mig tillbaks? Hur tar man sig tillbaks? Jag vill tillbaks till start. Var det en bakåtskylt här någonstans? Så jävla smarta de är! Oj, ursäkta. De är jättesmarta! Jättesmarta! Boop! Nu ska vi bara se så att jag kommer ihåg om jag gör detta också. Nej. Ja, jag vet. Men jag, det finns inget work... Jag måste ha en workbench. Why is there no workbench? Ah! Får hoppa in här igen då. Oh, hopp! Här har vi den lilla rackaren. Oh, nu ska vi se här. Så! Bam! Så! Så, då!
pop, pop, pop. Då tänker ni så här, men varför gör du ett enchantment table av de diamanterna som du har fått här nu på i ditt liv? Ja, då ska jag berätta det för er. För att den här snubben här kan man nämligen trada en emerald med. The yellow portal is now open. Nej, men snuta nu. Den där yellow portal har varit öppen hela tiden. Så vi slänger ut dem och så hoppar vi. The black portal is now open. Jajamän. Så då har vi gjort... vi har gjort en orange idag. Och vi har gjort en... blå idag. Stämmer det? Orange idag, blå idag. Sist gången så var det gul. Gul och vit. Ha? Jag tror vi faktiskt börjar att fatta det här nu. Det krävs lite så här shit, alltså riktigt bra jordkarta. Jag tycker om det här. Men gott folk, vi tar och fortsätter i nästa avsnitt. Glöm nu inte att lämna en fet tumme upp ifall ni tyckte om det här avsnittet och på skärmen nu. Ska vi ställa oss på ett bra ställe? Bam! På skärmen nu så ser ni till vänster där min lilla Chris Whippet-ikon. Trycker ni på den så prenumererar ni på kanalen. Och det tycker jag att ni ska göra om ni vill. Och till höger då så ser ni en rekommenderad video. Så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt. Ha det bra nu! Hej då!